3137, linjen L som ni ser där. Här är den. Visa. Är en tangent till cirkeln. Den är vinkelrätt mot radien. Bestäm vinkel x och förklara varje steg i din lösning. Och, ska vi titta. Vi skulle bestämma x. Först skulle jag göra så här att den här är 80. Så vinkel O är 80 grader. Varför det? Ja, vinkel 2 gånger 40 i alla fall. De har samma cirkelbåge, alltså C och B, som ni ser här. Vad skulle jag förklara? Jag skulle skriva här yttervinkelsatsen. Ni får göra det. Och sedan, de är, båda är radien, så har jag likben. Så skulle jag säga så här, vinkel C, B, O är lika med vinkel B, C, O som är, som vi kallar den, som är, kallar vi för I just nu, så att det blir lättare att ta hand om. Så har vi 80 plus 2i, de är lika ju, är lika med, den här är y, den här är y, är lika med 180 grader. Just det, jag glömde att berätta här. Basvinklarna i en likbent triangel är lika stora. Och den här förklaringen här är att vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Så har vi, om vi subtraherar 80 till båda led. Så har vi 2i är lika med 100 grader. Dividerar vi det med 2, dividerar med 2. Så i är lika med 50 grader. Som ni ser nu, är att den här hela som jag gör nu, jag gör med en annan penna så att ni blir inte förvirrad. Där blå kanske. Den här hela, den här. Är 180, alltså den här hela. Är 180. Men på ena sidan redan, den här. Den här är redan 90. Så om vi tänker så här. Jag fortsätter med blå just nu. Så har jag x plus y plus, vad kan jag göra? 90 grader är lika med 180 grader. Det går bra också att använda 90, men jag vill påpeka därför det är den som är definition som vi hade. De heter sidovinklar. Och deras summan är hela tiden 180. Så har vi x plus 50 grader plus 90 grader är lika med 180 grader. Så har vi x plus 140 grader. Så subtraherar vi direkt den där med 140 grader. 180 grader. Så subtraherar vi också med 140 grader. Så den här blir 0. Så har vi x är lika med 40 grader. Som ni har märkt kanske, den där x-et, jag ska sudda bort den nu, därför vi är klart med den, så att ni blir inte förvirrad. Den där x-et som vi har är lika stor som den där. Så b-resultat säger så här, är ett speciellt fall av en allmän sats. Hur lyder den? Jag har lite svårt att formulera, så jag säger vad boken säger. Det är 3137. Så är det så här. Vinkeln mellan en tangent och en korda BC
Från tangeringspunkten C är lika med randvinkeln på cirkelbågen BC. Men det är en specialfall av en allmän sats. Så om ni ser att ni har det här fallet. Jag suddar bort allting nu. Vi är klara. Så länge de har samma cirkelbåge. Nej. Samma cirkelbåge då. Den. Och ni har den här kordan. Ni har den här kordan. BC. Ni ser inte kanske det vad jag pekar. BC. Och sen ni har en tangent. Den där är lika med den där. Enligt den här som vi har gått igenom.